Hallå, jag är tillbaka med en helt ny video. Jag tänker trimma skägget en gång till. För kanske en månad sen eller ännu längre tillbaka i tiden så trimmar jag skägget för mina medlemmar. Jag tycker att mitt skägg är ganska ojämnt. Så jag tänker att jag ska trimma skägget en gång till för allihopa. Men innan dess så tänker jag att, som jag sa, jag har medlemskap. Alltså jag har ju 2 stycken medlemmar och... Hallå, det här är Rockdaboy från framtiden. Jag vill bara komma in och rätta mig själv lite här, för att jag har inte 2 medlemmar, jag har 3 medlemmar. Det är dags igen för en personlig hälsning. Vem ska jag ta? Ska jag ta en eller ska jag ta bägge 2? Jag gör så här att jag hälsar till en person i den här videon. Sen så får nästa video så blir det den andra personen så. Och den tredje personen får en hälsning i den tredje videon. Eller... videon som kommer efter nästa video. Om ni förstår. Det är så här i alla fall att Jonathan, tack för att du är medlem. Jag uppskattar det som tusan. Om du har en sån här trimmer, jag har bara en sak att säga till dig då. Detta är en sak som inte ska användas tillbaka. Du fattar, tror jag, och alla ni andra också. Så att nu är det dags igen att trimma skägget. Och jag ska förhoppningsvis få lite jämnt den här gången. För jag vill inte trimma skägget egentligen. För jag vill låta mitt skägg växa ut. Men vad fan, det är ju helt jävla ojämnt. Så jag tänker att jag trimmar skägget nu medan det fortfarande är ganska kort. Än att trimma skägget när det är typ så här långt. Så att vi kör, tycker jag. Den här gången så känns det inte lika jobbigt, kan jag säga. Fast det är klart, förra gången så hade jag mycket, mycket längre skägg. Åh, jävlar, jag håller på att trimma håret också. Här är ju... Man vill ju inte... Jävlar, kolla min hand. Det är full av skit, eller på att säga, full av skägg. Missa skägg då. Alltså man vill ju, jävlar, det kommer till och med skägg här på, men what the fuck. Jag hoppas att det här blir sista gången som jag trimmar skägget. Egentligen så skulle jag trimmat skägget efter jag duschat, för då är ju liksom skägget... så här platt, alltså det är liksom mer jämnt då. Men jag brukar inte duscha förrän typ sent på natten, så att... vad försöker jag komma fram till egentligen? Jag har ingen aning. Vi gör så här att jag drar ur den här så länge. Och sen får jag... Jävlar, nu vart det så här kort igen som inte... Det var i och för sig kort ändå, men vad fan, det är ännu kortare nu. Fan, och sen så har jag mitt jävla hår som man måste... Jävlar vad långt det är. Alltså jag är fan platt hår. Alltså är det någon som vet hur man får så här, vet du det, volym? Alltså jag vill ha så här fluffigt och hår med volym. Men jag är fan platt hår. Jävlar, jag ser ju fan... Det är snyggt på ett sätt. Alltså om jag kunde så här ha så här håret framåt så här. Men jag ser, alltså jag blir fan blind, alltså jag kan inte gå så här. Det här vart ju nästan Beatles-frilla eller vad fan. Men saksamma, vi säger så här att jag, vad fan vi säger. Jag säger så här att vi hörs, när vi hörs i, så hör, fan det vart det lite flummigt här, men ni får ha det så bra, så hörs vi. Hej då.